Hej, mitt namn är Yvonne och jag är frivillig sjöräddare på Åland. Som frivillig sjöräddare har man till vardags ett annat arbete, som till exempel lärare, snickare eller läkare. Men samtidigt så är vi kvalificerade sjöräddare. Och när larmet går på mobilen så är målsättningen att vi ska vara i båten och på väg ut ur hamnen på mindre än 15 minuter. Vi är idag 110 frivilliga sjöräddare fördelat på 6 räddningsstationer på Åland. Vill du veta mer om hur du kan bli frivillig sjöräddare så hör du av dig till oss på Ålands sjöräddningssällskap. Ett medlemskap kostar 20 euro per år. Gå in på vår hemsida www.sjöräddningen.ax för att registrera dig.